Hej, idag ska vi göra en veteranvideo på Ice Ridge. Det är en random grupp och vi kommer gå som healer. Jag kan tänka på de lite sena instanser här, att den inte joinar för tidigt. Personen tycker nog att den bör ha 500 i vart fall i Championship. Det kan ju gå att göra med mindre, men då blir det ju genast svårare i bossfighter och allting. Det kräver lite damage, så att den tar lite damage. Och har den då för låg Championship så brukar det oftast vara en pekbinne på att den har för lite av det ena. Jag kommer ihåg att inte börja fighten för han är alldeles redig. Få ner den frostattraken först är viktigast för han ger damage på alla i gruppen. Står den då långt ifrån varandra så blir det svårt. Sen är det en del som har lägre championship och har bra armor och gör hög DPS ändå, men det är lite olika. Sen ska inte döma ut någon för att någon har lite lägre championship alltid, men det brukar vara en pekpinne. Och ska han som sagt göra det här på heroic, då krävs det att den är i toppskikte. På närmare 800 om man ska göra den. Så bör den kunna taktik ganska bra om man ska göra det. Som sagt, det är ganska mycket svårare än de gamla instanserna. Kommer den så här frostattrak igen som en bör ta ner först. Det är den som kommer göra mest damage på hela gruppen. Sen ska vi vara väldigt försiktig med den. Glöm inte att stå i alla... Undvik att stå i alla cirklar och streck. Så kommer den ge damage på alla i gruppen om man inte får ner den fortast möjligt. Sen får den ner de andra med area damage i tillägg. Frostattraken är den som är farligast. Den här bossen här kan den bruka jätten till att smasha dessa iskristallerna. Det är särskilt viktigt för dem med lägre gear. Att de smashar dem där så fort så bra blir det ingen stormattenak om man gör det. Så det är väldigt viktigt att göra det om man har lite sämre gear. Sen blir en dodgeur den stora attacken jätten gör för den ger väldigt mycket damage. Även tank kan behöva gå ur den. Dra inte in den stormen i gruppen. Den följer en random spelare. Stå inte i cirklar och streck. Det är väldigt viktigt. Den kan fort flytta sig, sen släpper du att spamhile. Den som står i den där hela tiden. Som sagt var, för den är ganska jobbigt om man ska spamhile hela tiden. Som sagt var, håller undan dessa cirklarna som går lite random på planen. Där ser han den frostgrejen som han måste göra en heavy attack på och då kommer han att dö. Då släpper han och smasher den där. Ur alla cirka streck, eller så kommer han frysa. Nu har jag stormen efter mig, då kan jag bara flytta mig lite runt, inte dra in den i grupp. Så släpper de andra få damage för det. Då kan han spara sig mycket damage om man inte drar in den i grupp. Man behöver inte bli träffad av den kan bara fint undvika att gå lite runt. Så denna bossen är väldigt mycket taktik och går väldigt mycket lättare om en vet lite hur den ska göra. Som ni ser nu så tror jag tank prövar att leta lite efter den där attraken. Som ni ser den ena DPSen har den efter sig så då bör han flytta sig. Det blir en liten rund cirkel så det är inget svårt att se. Där har han storm eller attraken som man måste dra till, göra sin heavy-attack på och då kommer han till det. Då blir det ingen frostattronak. Gör han inte det så kommer den slita med en frostattronak och då måste den döda han i tillägg till boss hela tiden. Och det blir väldigt mycket extra jobb
Särskilt om du har lägre DPS, då blir det mycket damage du måste göra extra för att klara bossen. För han ger damage på hela gruppen. Han tar en större cirklar än nära DPSen, så hade han haft mindre problem med hans där. Som sagt var, det finns ett arkivment att den håller tre fröstattronakar i liv, den döde bossen, men då bör den ha väldigt bra gear. För som sagt var, de stormattronakarna ger väldigt mycket damage på hela gruppen, hela tiden. Sen bör få ner dem fortast möjligt om de spawnar. Eller om inte jätten klarar att smasha dem, för att de är för seg. Låter den dem leva för länge, ja då är det ganska säkert att gruppen viper. Pröv att få ihop alla och samla med en grupp och kör ner dem area damage. Oftast bra metod. Som tank är det lönande. Om en klarar att skydda sig ibland så han inte tar för mycket damage. Så pröv att göra damage utan att bli skadad. Tankar, det här är kister. Måste pröva att hitta här säkra kister. Det kan vara mycket bra loot i dem. Det kan det vara i andra grejer om man tar sig tid och finna allting. Som sagt, för det är inte bara kister och hövsex det är bra grejer i. Det kan även hitta det i vanliga lådor och grejer, så lootar den allting, då blir det mycket bra grejer. Jag vet inte vad jag väntar på. Ja, då är den på gång igen. Skulle trade lite gear. Som du ser, pröv att inte stå i cirklar och steg. Det blir väldigt mycket damage om man står i dessa cirklarna. Så gå ur dem hela tiden så sparar den sig damage och healen kan göra lite DPS istället. Då blir den totala DPSen högre istället för att den ska spamma healen som tvingar sig och ska absolut stå i ett cirkel eller streck som är röd. Du gör inte mer damage om den står i en röd cirkel. Då tappar gruppen damage. Det är väldigt många som står kvar i dessa cirklarna, men i dessa lite nyare instanser då blir det väldigt mycket damage som står kvar igen. Sen bör du gå ur helt ja. Spring inte för fort här för det kommer en del fiender i slutet här och är en dag för långt före alla andra, ja då blir det risk att det viper. Och då är Nodets arkiv nu borta. Så att den enterar fighten samtidigt är oftast ett vinnande koncept. Springer den för långt före, ja då riskerar den att den dör. Häxa här är väldigt viktigt, stå inte en enda cirkel och streck. Det är många cirklar som exploderar när du får en debuff, en eldflamme som går runt dig. Ja, då ska du bränna blommor med den och du kan bränna bloss i tillägg om du har tur. Men oftast är det någon i gruppen som är i vägen och då bränner den oftast den istället. Så den ska vara väldigt försiktig så inte bränner någon i gruppen för då blir det väldigt mycket damage. Pröv att bränna blommorna, det är egentligen det den buffen är till för. Och stå inte cirklar och streck, det är väldigt mycket damage som den står i dessa cirklarna. Det är väldigt mycket unödig damage. Här ser du att jag pröver att springa till en blomma, nej nu hann jag inte. Det måste stå ganska nere, så det kan vara lite jobbigt som healer och bränner saker. Så det är egentligen DPS-arnas jobb för det mesta. Och en bör pröva att hålla sig lite under cirklar. Dessa cirklar ner tonvis med damage. Och då riskerar den att gruppen viper. Så är en oförsiktig som DPS, ja då går det galet. Det är väldigt många som bara springer och undviker. Som den är, varför sprang han i min eld?
förstår han inte att han dör då. Det är liksom väldigt unikt att hålla på det viset. En del tänker att de är 60 kdps och kan stå i alla röda cirklar och springa i alla grejer. Kom ihåg det, håll dig undan alla röda cirklar och streck så sparar sig tonvis med damage. Det är därför jag menar att det ska vara försiktig om man prövar att bränna bossen. Så bränner du bossen, ja det kan du göra, men kommer du innan som DPS eller en annan healer, ja då blir det mycket damage på dig. Tänk på det, undvik, stå i cirklar och streck. Det är A och O i alla fighter. Ja, det kommer ju en cirkel och då exploderar han och då dog han. Så det ser du, så fort går det om man hamnar i en cirkel. Det ger väldigt mycket damage om man står i cirklarna. Så undvik alla cirklar och streck. Det var väl, jag hann inte se cirkeln en gång, så det var väl lite dåligt. Men som sagt var, dör någon så bör en resa. Och en del DPSar är väldigt slö med resa och då. Kan det vara en fördel att resa. Om det är ingen som reser, ja då är det risk att den viper igen. Sen bör resa som DPS, det är egentligen din jobb som DPS att resa. För då hjälper du healern. Och så kan även tank resa någon gång ibland. Men om en inte reser, ja då måste healern resa. Och då kan du vara säker på att du får ingen heal när healern reser. Så vill du ha heal, då reser du. Det är många som inte tänker på det. De tror att healern både kan resa och heala samtidigt. Men det går inte. Här ska jag vara försiktig. De ger mycket damage här. Det är explosion hela tiden. Jag kan pröva att undvika en explosion med att jämt dodge ut. Men nu är alla zombies anvist på mig. Och andra. Bör låta tanken in först. De där zombies är lite farliga. De gör explosioner, en behöver inte bli träffad av dem. I slutet när de dör så exploderar de och en del exploderar lite före. Du är lite försiktig så släpper den och döter dem. Så samarbete i dessa instanser är väldigt viktigt. Behöver inte bli träffad av dem helt ja. Men det beror på lite snabbt gruppen springer fram och en andra och hur organiserar det. Spelar den smart så går det oftast lättare. Låt tank gå in först. Så släpper den mycket damage. Den bossen här. Beasten. Den kommer att spawna en del ghostar. De måste den döda. Det är väldigt viktigt. Det kommer att spawna ett litet skelett som inte är så farligt. Det är stärmäster. Resurser till dig. Så det kan vara lite jobbigt om man stärker för mycket resurser. Men oftast går det att njuka ner den lite grann med area damage samtidigt. Du ska inte bruka för mycket tid på det här lilla skelettet. Men pröv att ta det samtidigt som resten tog grejerna. Så bör den ta dessa här ghostarna så kommer det extra zombier som exploderar här. Men dödar den dessa ghostarna i tillägg, ja då går fighten mycket lättare. Istället för att den ska ha dem till att skjuta på en. Det kommer att spawna fler ghostar eftersom som man gör DPS på bossen. Och gör den inte, eller tar inte ner dem, ja då blir det väldigt mycket. Tanken kan vara tantra en lille skratt i ändringen så släpper den och har rätt att följa efter sig. Så kommer det här eldstormarna som man bör passa sig för. De ger väldigt mycket damage, den bör pröva hålla sig ur dem. Håller du lite rörelse så blir det ofta att du släpper mycket från damage. Står du still så blir du träffad oftast av allting, så det kan du tänka på. Pröv att hålla lite rörelse, så släpper du mycket damage. Nu är det mera spök igång här, för nu ser det zombierna kommer. När de kommer så är det här ghosten här i tillägg. Så pröv att få ner den här ghosten, så släpper den och har den skjutans hela tiden. Och stå inte det här eldstörmarna som vandrar runt. Det är inget svårt att flytta sig ifrån dem.
brought a beast of your own, eh? She will die soon enough. You all will. Cowardly witch. We've got them on the back foot. Let's keep the pressure on. Come on. Men kom ihåg, spring inte fortare än gruppen klarar av. En del bara gunnen på, så ser inte någonting om de har alla med i gruppen eller inte. Som nu till exempel, då riskerar den ju Nodets Archimedes med en gång. Det ska passa sig lite, för de här harplanen ger ganska mycket damage en del av dem. Den ena stora som kommer sen. Den ger en stor röd cirkel som du absolut inte ska stå i. Den ger väldigt mycket damage om du står i den här cirkeln. Så stå helst inte framför den och stå inte i cirkeln. Du ska aldrig stå i cirklar. Det är aldrig positivt. Här ser den stora harpen. Då kommer det bli en cirkel som du ser där, en röd cirkel, den ger väldigt mycket damage. Du såg det, döda två DPS'er i en enda smash. Så väldigt försiktig med den cirkeln. Du spelar smart, du släpper den och dö. Står i den där stora cirkeln, den ger tonvis med damage. Så ur den cirkeln med en gång du ser den cirkeln. Ser du livrigt droppar fort, ja då står du oftast in. Vi får samla ihop dem, men stå inte framför de stora. Ens tank förstår den där stora cirkeln här, för det är väldigt mycket damage om jag står i dem. Undvik att stå framför och stå inte i stor cirkel. Det här bossen här är väldigt viktigt att vara i rörelse. Det kommer att spawna en par stångolemmar i ytterkanten här som man måste döda. Sen kommer det att spawna en extra fiende som man måste döda. Och så står den inte i cirklar. När bossen flyger eller hoppar, ja då flyttar den sig. Håll dig i rörelse då. Du ser det väldigt mycket cirklar. Står du still, ja då blir du träffat allihop. Annars kan du fint undvika mycket cirklarna om du bara rör dig lite. Sen kan du frysa fast i någon av cirklarna, då måste du genast dodge ut, eller så kommer du få extra damage. Så kom ihåg det, flytta lite ut, stå inte still, då spår det mycket damage. Nu flyger han eller hoppar, då flyttar du dig, så släpper du och får den bossen på dig. Pröv få ner dessa extra fiender samtidigt, det är ganska viktigt, då spår det sig mycket damage. Sen kommer du att se stormattrakarna, få ner dem. Och det är ännu viktigare sen på slutet när de blir flera. Det är inte så svårt att undvika en del damage här. Om du bara håller dig lite rörelse, står det helt still så blir det väldigt mycket. Det här blir det svårt för de där DPS-arna som står still och har hög DPS bara när de står still. Så kommer jag, värre rörelse. Så sparar det sig mycket. Ser du, står den kvar, så är det oftast inte alltid healerns fel, utan den dör väldigt fort i dessa cirklar och sträckar. Så flytta ur dem, fortast möjligt. Därför är det viktigt att döda alla extra fiender under bossfighter och sånt, annars kommer du ha mycket extra damage på dig hela tiden. Här är stormen, är väldigt jobbigt. Om man inte får döda sig här, så död de här stormattrakarna först. Kom dig in på mitten. Släpp gärna en ults. Där måste den fortsätta göra DPS och undvika att stå i dessa cirklarna och sticka. Det kommer bli en del cirklar, så håll dig rörelse. Pröv att inte stå i dem och fortsätt att göra DPS. Det blir stormen snart borta. Men det är väldigt mycket damage här. Så här är det redo, eller läge för att släppa en ults. Det är helt säkert. Så släpp ults här.
Spar gärna till slutet när stormen kommer runt bossen. Håll dig nerrättad av bossen så healen kan heala, för du har en cirkelsnegel och springer du långt utöver det här, ja, då får du ingen heal och då dör du mycket lättare. Så stå inte själv DPS, stå inte långt undan. Jag vet att det är många som prövar att stå långt undan för de tänker att de får mindre damage än andra, men då får du oftast mindre heal av. Så gör det som på den gamla WoW-tiden när den stod längst ifrån bossen och inte fick någon damage. Det är liksom lite ut något. Så kom det närmare, stå på lagom avstånd och använd varandras syn istället. Det är oftast mer effektivt. Du får oftast mer healing om du håller dig ner ett, men du behöver inte stå i en cirkel och streck för att du står ner. Så här då. Instansen är lite viktig och vet du hur den gör? Eller så blir den allihop. Så titta lite runt dig så att alla är med i gruppen. Fyren startar en fight. Och pröva samarbete. Kör inte en envansrace, då går det oftast galt. Och stå intresse stora cirklar. Det blir massa damage som man inte flyttar sig. Det gäller alla cirklar egentligen. Får vi se om det är... Ja, okej. Ja, vi kan pröva och heroic. Jag tror inte vi är klarad. Jag tror vi har för dålig gear. För 364... Och 606 och 701, ja, det tror jag blir svårt. Så vi kan, för då kommer det spawna en jätte på första här. Jag tror inte vi kommer klara den för jag har för dålig skydd och det är de andra, de kommer dö fort. Den andra vägen där borta kommer spawna en blommig tillägg som jag måste döda. Den tredje till höger där kommer spawna en ghost. Och den fjärde kommer spana en extra krigare. Men den här första här går han i rage. Den här jätten som den ska döda i tillägg till mägen så måste den dra den bort över. Så det är ganska viktigt att hålla ihop. Stå inte för långt isär. Får dö på jätten först och sen mägen. Det är viktigast att den får dö på... Det ser extra finare först och att den håller ihop. Det är väldigt mycket damage här. Så det är inte så lätt. Men jätten måste dö. Så det är ganska mycket svårare. Sen kommer en del småskelett som är extra. Nu har jag den där debuffen. Då kan jag bränna. Men egentligen så ska du bränna blommor. Men den bör inte bränna sina kompisar. Det är väldigt viktigt att undvika att bränna sina kompisar. Den mägen kan den pröva att interrupta, så det är ganska viktigt om DPS-aren prövar att interrupta den samtidigt. Oj, nu dog jag. Nu kom hon där och vet jag inte riktigt vad som skedde där. Ja. Det är det som blir lite svårt. Den får den här extra finen hela tiden på alla mägarna. Så det kommer ni få se. Det blir väldigt mycket. Så det är därför måste den ta det ganska mycket damage och då kan det vara lite jobbigt. Så hjälp varandra, heal och grejer är väldigt viktigt. Det är inte bara att få ner dem andra. Du måste resa varandra och hjälpa det. Det är samarbete på Heroic. Men en... Måste pröva hålla sig lite i... Det är mycket damage i... Ja, som sagt. Den mägen där, som du står och blomrar, som står och skjuter på en i tillägg. Ja. De ser ju att det blir väldigt mycket svårare. Vi har lite för dålig... lite för dålig skydd. Jag måste ta en del. Och... DPS-arna måste göra lite mer sitt jobb, för det blir ganska mycket svårare när blommor står och skjuter på dig och grejer och de inte reser och sånt. En kan inte fokusera bara på döda mägarna, utan en döder dessa extra fiender först och sen mägarna. Så
du måste döda dessa blommorna som spawner på den andra vägen. Och dör du som healer, ja då är det väldigt mycket resurser du tappar och det blir väldigt mycket jobbigare. Det här är det väldigt mycket damage på, sen bör flytta sig runt i cirklar helt igen. Dra inte stormen in till de andra. Det här gör en spell som du egentligen ska interrupta. Där ser du jag stormen, då prövar jag att dra den bort ifrån grupp istället. Den här mägen här då, du spawnar en ghost då, som sagt var, i tillägg till bossen. Nu har jag stormen rätt med igen. Med jämne tillfälle så kommer... Vill du inte interrupta mägarna? Det här har den extra krigare med sig då på Heroic. Det är som sagt var ganska mycket svårare. Nu måste den interrupta då. Då är det bra att buffa upp sig och släppa ut en healing grej här. Den här måste den interrupta på Heroic, eller så kastar du spel, det kan göra annars sak, men det är viktigare på Heroic att den prövar att interrupta den mägen där då. Så här måste alla veta att de ska göra en interrupta den, så kan de andra ta andra, så buffar jag upp lite så länge. Det är väldigt viktigt att pröva att spara en lite... Ja. Nu måste vi interrupta igen. Så det är viktigt att interrupta så fort som möjligt. Och det här skelettet som sagt var, det är stereo resurser så det kan vara lite jobbigt om det gör det. Så jag ska pröva att få ner det lite grann med Aura Damage samtidigt. Som bossen. Du får den ner samtidigt så släpper den ha den på rymd. Bränn inte varandra som du ser där. Han sprang på mig en gång och jag höll på det. Det är väldigt mycket damage om man bränner varandra i cirklarna. Därför kan du bränna bossen lite grann men kom inte ner varandra så höll de andra varandra. Om du ser någon har en cirkel som prövar bränna bossen. Ja, gå då inte ner i ta. Pröva hålla över lite avstånd. Det är väldigt mycket damage om du blir träffad av dem. Nu är det in på mitten. Då är det läge för att släppa en ult. För då blir det väldigt mycket damage. Och står du för långt ifrån, ja, då blir det mycket damage. Bränn inte varandra när den har en eld-debuffen. Men som sagt var, när den mägen springer in på mitten på slutet. Då blir det väldigt mycket damage överallt. Håll dig gärna i rörelse. Det blir cirklar runt dig. Så spring lite runt dig. Och släpp gärna ult. Så att den får ner fortast möjligt på slutet. Och vandrar in här. Men som ni ser. Det är bara döda dessa mägarna här ute först. På vanligt. Men på Heroic då, så blir det en jätte här. Som måste döda tillägg. Här blir det blomma extra. Som man måste döda och bränna. Så det är därför han fire debuffen. Sen har du den här mägen här som spawnar ett spöke som kommer spawna här en ghost och så blir det en extra krigare på den mägen här. Men den blomman måste den ju bränna så det är lite viktigt. Får den debuffen så kan du bränna bossen lite grann men då måste de andra i lagret hålla sig undan. Kommer de ner den här elden så bränner du nästan ner dem en gång så det är väldigt farligt att springa ner dina vänner. För då dör de fort. Så vi är försiktiga med debuffen med eld. Det gäller även en häxa tidigare som en bränner dessa blommor här då, som jag gjorde. Gilla videon, tryck prenumerera och gärna en tumme upp. Hej!